flera andra. Ja, det, nu vet jag om jag sa sån här bukett som ni säger på TV, eller buké säger de bara. Buké? Ja. Med blomkål eller? Nej, vi vet inte. Nu vet jag en som heter Ankan. Brysselkål! Ja. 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 Är du med lite eller? Ja, ja, men det var, jag har testat brysselkål, det är skitbra för jul. Det är julsnaps utan den. Julsnaps? Ja. Vadå för julsnaps? Det är för sådana ungkarlar kan vara. Det är specialjulsnaps. Jaha. Det går ju, det är ju skitstressigt på jul, va? Ja. Och då är det klockan 10:03 nästan innan det har gått upp. Vadå 10:03? Och kalanka börjar klockan 3 då. Ja, just det. Det kan ingen kolla på om man är hungrig, det går inte. Nej. Då får man steka upp köttbullar och prins, det var skitfort. Det är en sån här platt gryta då, så... Platt gryta, slepa ner. Okej, ja. Och sen är ju liksom grönsakerna redan i dricket där då, va? Det tar ju sket om till koka, man dör. Ja. Med en gång där. Man dör? Blir ingen ur magen då? Jo. Oh. Men ni gör också med det, för jag är ju ändå själv. Ja, just det. Issa var jätteglad att inte åka turné med han. Jag vet varför. Tänk, han har ätit sån här brysselkål och så lägger han en rökare bild. Vet. Inte ens när vi öppnar taklokar ägnar in. Då är den tungare, vet. Ja, vi ska inte gå in närmare på er ätet nyss. Vi får ta... Isolera bra. Ja. Ja, det är bra. Ja, vi har en här knäskål, den kan vi inte. Nej, skål på hela Europa! Ja, skål! Wow! Handlar aldrig under den. Nej, men jag tycker vi rör på oss lite nu. Vi tar en lovsång för Karlsborgs bryggerier och... Give me hope. Vad tar vi mer? Och Johanna kanske? Ja, Johanna. Vi tillägnar Johanna en låt och Karlsborgs bryggerier. Och så ställer vi oss upp lite så kör vi. Ge mig hoff, Johanna! Ge mig hoff!